Hej och välkomna till trading direkt. Det har hunnit bli den 26 oktober och idag så tänkte jag titta på lite säsongseffekter och så. Vi går ju in i det man brukar kalla för den starka perioden av året. Och även om oktober har ett kanske i, hos vissa dåligt rykte så tror jag att det beror på att många börskrascher har inträffat där. Men totalt sett så är oktober ändå en, en positiv månad historiskt sett då. Men det är ungefär vad jag ska titta på och jag tänkte uppehålla mig kring de vanliga indexen som jag brukar visa här då. S&P 500 DAX och OMXS30 med lite ja, mer fokus på OMXS30 då. Så det är väl ungefär det jag tänkte uppehålla mig till och på slutet så kommer det även lite önskemål. Men ungefär så kommer det här avsnittet att se ut. Men jag tänkte börja med att jag gör så här. Jag börjar med att visa det verktyg som jag använder då det är ett verktyg som är framtaget primärt för, för ST3-deltagare. Men i alla fall, det funkar så här. Man drar in vilket data som helst. I det här fallet så kan vi dra in OMXS30. En datafil som kan se ut nästan hur som helst. Och sen så ställer man in, här går det att köra i princip ja, allt som man kan tänka sig i det här verktyget. Då. Och här kan man välja om man vill köra den här statistiken som kommer som jag kommer visa då när vi är över eller under MR200. Och vi befinner oss ju över mr 200 och har gjort sen i princip coronan istället. Vi har haft en rekyl en liten bit under, men annars så befinner vi oss över. Och sen startar man den här analysen och då får man fram daglig utveckling. Man får ut fram utveckling om man vill ha på vissa månader och vissa tidsintervall då eh, om man nu väljer det. Eh, till exempel vissa månader då, hur man vill att de ska se ut. Eh, hur dagarna har sett ut i veckan och den här perioden. Och hur respektive månad då eh, har sett ut och eller om man vill titta på månaderna eh, aggregerat då så kan man göra det. Och utvecklingen år för år och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare. En massa statistik som man kan få fram. Det är det verktyget som jag använt till det här. Eh, och om vi då och titt, jag har gjort så här för att det ska bli jämförbart också att jag har börjat med eh, att köra det här från 1990. Eh, för alla indexen även om data längre tillbaka i tiden fram till idag då. Eh, och, och sen har, har jag markerat om jag har kört det eh, både i positiva och negativa marknadsfaser. Eh, eller om det, körningen är bara när det har varit över MR200 eller bara under MR200. Om vi då tittar på den dagliga avkastningen och sätter ut de viktigaste nyckeltalen då. Den dagliga avkastningen, om vi tittar på all data för S&P 500 Så ser vi att en snittavkastning då är 0,038% per dag då för S&P 500 Och vi ser att det är ganska snarlikt även för DAX och OMXS30. Och mellan 52 och 53,5% procent dagarna har då eh, utvecklats positivt. Och Det här är då i snitt så att säga. Eh, och om vi då istället eh, tittar på bara vid de tillfällen när eh, indexen har varit över 200 dagars glidande medelvärde. Och då kan det vara intressant att titta på rörelserna som vi har här då. Eh, hur de ser ut, hur så att säga, stor kroppen är här eh, eh, för den största delen av affärerna. Så skickar vi in, in nästa bild här när vi övar i 200 så ser vi att det är betydligt tjockare kropp här då och då stiger snittavkastningen rätt så avsevärt faktiskt. Om vi tittar på snittavkastning på OMXS30 så går den upp från 0,04% per dag till 0,12% per dag, vilket är avsevärt mycket bättre då och i snitt så är det eller hitration då det är procent av dagarna som har gått plus och det är ungefär samma i alla fall för S&P 500 då OMXS30. Så så ser det ut när indexen befinner den dagliga avkastningen, när indexen befinner sig över MA200 eller allihop. Jag kunde tagit under också, men jag tänkte jag ska hålla det här någotsånär anständigt kort tänkte jag. Och tittar vi på ett snittår, hur det ser ut och då börjar vi med S&P 500 från 1990 fram till idag. Så ser ett genomsnittligt år på S&P 500 ut så här. Eh, sen dess då. Och här är det all data hänsyn till det. Så kan vi konstatera att eh, oktober och november har ju varit eh, starka månader medan december när vi tittar på all data har varit ganska så svagt. Eh, och tittar vi då på OMXS30 så ser vi att det är, det är helt olikt. Även här har vi en bra period i princip från när vi tittar just. Sen kan man tycka då, ja men ibland så brukar man prata om att september är en ganska dålig månad. Den har varit betydligt sämre förr kan jag säga. Så hade jag flyttat tillbaka det till här och kört längre ifrån så hade september varit betydligt sämre. Men sen beror det också på som sagt. Ja, dels vad man börjar och sen om vi tittar över eller under MA200. har väldigt stor betydelse. Men från 90 och fram till nu så ser vi att den här perioden som vi varit inne i brukar vara ganska starkt. Sen brukar vi få en liten dipp i december för att december brukar dra upp igen då. Och tittar vi på S&P 500 om vi är över MR200 så ser vi att december är fortfarande den sämsta månaden. Eh, både för OMXS30 och för, för eh, S&P 500 eh, Men vi ser att den här grafen ligger betydligt högre upp här. Eh, och det är som sagt från 90. Det blir rätt stor skillnad när vi flyttar det här då. Om vi nu tar och tittar på när vi är under MR200 så ser vi att då ligger tyngdpunkten på den här grafen bra och tydligt eller bra, men ganska tydligt under nollstrecket och den perioden som vi då, men nu är vi inte in här. Vi är inte under MR200 med den perioden som nu hade kommit då brukar vara en ganska svag period. Om vi då tar och tittar på hur det ser ut för det, det kan ju vara intressant tycker jag. Eh, om vi tittar på hur det brukar se ut från den här perioden från oktober och fram till slutet på december eh, så är snittutvecklingen. Då, om vi tittar på den här perioden så brukar den ligga på när vi tittar på all data då procent. Eh, ungefär då och jag ser att nu glömde jag att köra den här då på, på eh, bara övre ma 200 som vi befinner oss i nu. Men eh, det kan jag göra sen. Finns det intresse så kan jag köra mycket, mycket mer sånt här. Men det hänger på om det finns intresse. Ni kan skriva det i kommentarsfältet här nedan om ni tycker att det här är intressant. Och tittar vi på den här perioden då som är kvar till slutet på året så brukar måndag och fredag vara de bästa dagarna. Och tittar vi på hur månaden ser ut när vi tar med all data november då så kan vi konstatera att det är de flesta. Flesta år så ser vi att utvecklingen har stuckit ut uppåt på den positiva. I den positiva delen. Och tittar vi då på de här. Håller det här i minnet och så skiftar vi till nästa bild och tittar på när vi bara är över MA200. Så har november i snitt sett ut så här. En del år har ju försvunnit då. Men vi ser att de flesta, det är inte speciellt och när det har varit nedgångar så har de varit väldigt modesta. Sen om det blir så i år, det vet vi naturligtvis ingenting om. Och Tittar vi då på december, hur december månad ser ut. Först när vi är, eller förlåt det här var november, under MA200. Och då ser vi att vi har ett antal år som också sticker ut på nersidan. Men en del år även under MA200 har varit ganska positiv utveckling då. Nu kan vi titta på december tror jag. Uh, då gör vi det manuellt i stället. Först så kan vi ta från 1990 så och så tar vi all data. Det är det om vi inte klickar i där och så kan vi titta på här nere på december. Så ser den ut så här. Så här ser december ut och det är lite blandade skurar som vi ser och tar vi då titta på bara när vi är som nu. Över MR200 så ser det ut så här. Här nere om vi tittar på december så här och då ser vi att det är ju historiskt sett en väldigt bra period i december. Även om då förra året var svagt neråt. Inte någon jättestor nedgång. Eh, så, så ser det ut och eh, det båda ju som jag ser det i alla fall så tycker jag det här ser ut som att eh, en bra period som vi då går in i nu, även om december brukar vara en liten sättning, speciellt i början här fram till någonstans kring den 17. Sen brukar vi då få en liten uppstuds. Det var då eh, lite säsongsanalys och jag tänkte därefter att vi skulle titta på lite önskemål. Och eh, det har kommit in några stycken. Vi kan börja med att titta på Axfood som ser ut så här. Eh, vi ser att aktien efter den här toppen här uppe strax ovanför 245 har fallit tillbaks ner och kommit ner till den här lågpunkten där allting, inte allting, men där den här uppgången eh, påbörjades då eh, och här nere så såg vi att Stochastics MACD vände upp från en väldigt, väldigt låg nivå och när Stochastics MACD lämnar positiva medelvärdeskurs efter det att indikatorn har varit så här långt ner så brukar det väldigt ofta bli startskottet på en positiv utveckling. Och här har det i alla fall börjat som skolboken brukar eller som som det brukar bli då. Och som skolboken säger. Rapport kom det här i förra veckan och den inledningsvis drog ner aktien lite grann men stängde till slut högt upp och nu har aktien tagit ut den där toppen standard line och den här svansen som vi har här borta då. Och jag tolkar det som vi ser här, de här. Det här är ju inspelat då igår eftermiddag. Jag tolkar det som vi ser här då som positivt och även om det är lite kortsiktigt stretchat här nu så kan jag tänka mig att det kanske då eventuellt behövs en lite kortare, ett lite kortare omtag. Men jag tror att det omtaget kommer att sugas upp innan det här då eh, övergår till någonting annat än ska vi se vad som händer här. Det vet tusan. Någonting händer med den här. Eh, ska vi se om det går bättre. Nej, det gör det inte. Jag vet inte varför. Eh, I vilket fall som helst så kan vi konstatera att jag tror att en rekyl här eh, har goda förutsättningar att bli köpvärd, Än så länge så är jag fortfarande negativ till aktien. Men jag tycker den här passeringen av den fallande motståndslinjen som vi ser här och de här topparna som har passerats här, att det talar för tillsammans med det här positiva korset att aktien har bottnat. Sen om OMXS30 och börsklimatet börjar raka ner så finns det absolut en viss risk för att aktien kommer ta mer stryk. Men jag tror att vi har sett en botten här. Det är i alla fall mitt huvudspår. Men än så länge som sagt är det ju fler utmaningar kvar på ovansidan. Det var Oxford. Sen har vi då Evolution eh, och eh, här borta så sa jag ju att vi fick en turtles upp, vilket är en positiv formation. Eh, men Omex ner stället var inte riktigt färdigt så aktien behövde ner ytterligare en bit här ner mot 1200 kronor Men här fick vi en först en väldigt, väldigt positiv reversal och sen en morningstar liknande formation eh, med en Bullish Engulfing som fick aktien att dra upp över den här sekundära motståndsnivån igen och sen har aktien fortsatt upp och har nu då passerat upp över den här fallande motståndslinjen. Och eh, det kommer siffror förresten den tjugoåttonde kan man bara hålla koll på. Eh, efter den här uppgången nu så har aktien blivit lite lite stretchad på ovansidan. Vi ser att de korta momentumindikatorerna i det här fallet RSI inställt på fyra perioder har vänt ner från en relativt hög nivå eh, och och risken är absolut påtaglig för att vi ska få en rekyl. Jag tror dock att en rekyl härifrån kommer att vara intressant att haka på. Om ni undrar vad jag håller på med så beror det på att jag skulle behöva. Ja, jag får inte igång det ritverktyget. Såntsamma. Jag tror att en rekyl ner mot till exempel standardlinjen, den här röda linjen som är här. Det skulle vara ett kanonläge vid en fortsättningsformation att agera för uppgång och jag är för tillfället positiv till Evolution och tror på att köparna kommer komma tillbaks. Och även om det ska bli en djupare kyl än det så tycker jag att den kan vara intressant och köpvärd ner mot någonstans 141350. 1350 här. Skulle då 1350 och sen så småningom den här nivån här nere då. Eh, punkteras igen utan att snabbt stöd och risken stor för att säljtrycket tilltar. Men det tycker inte jag är det som vi ser just nu i alla fall. Så eh, jag tror att eh, Actions har ställt in siktet, även om det som sagt kan gå lite tungt nu så tror jag att inom kort att den kommer dra upp någonstans mot 1600 och på lite sikt upp mot 1700 också för den delen. Så jag är positiv till Evolution. Sen har vi Uminovia och det vi ser här, det är ju att aktien har fallit under en brant fallande primärtrend och ett ganska tydligt rött moln fallit tillbaks ner till den här nivån vid kronor. Men här nere så ser vi att volymbalansen har stärkts lite grann. Tagits upp över tre snittet som är den viktiga nivån för volymbalansen och smugit sig, inte kanske så övertygande men ändå smugit sig och hållit sig kvar ovanför tre då. Men Det jag tycker är positivt här är att aktien har brutit upp över primärtrenden, gjort ett återtest och nivån har respekterats upp. Visserligen en ny lägre topp, men ner till en hyfsat platt primärtrend som sammanfaller med CloudSpan B för molnet här, en viktig sentimentsnivå och respekterat den, dragit upp till en ny lägre topp. Men vi ser en tendens tycker jag till en kontraktion med en positiv underton över de viktiga eh, nivåerna för Claus Bernbeer och, och eh, 200 dagars glidande medelvärde. Så jag tror, men jag har haft fel förr, men jag tror att aktien kommer bryta ut norrut. Skulle den då istället bryta ner och etablera sig under 200 dagars glidande medelvärde så ökar sannolikheten ganska påtagligt för att vi kommer få se ett tilltagande säljtryck. Det var i min Nu har vi implant implantika <hör> och det vi ser här efter den här toppen. Aktien steg ju paraboliskt från 80 till 180 kronor nästan och då brukar vi komma tillbaks antingen ner i den här zonen mellan FIB 38 och FIB 62 och aktien bör bygga ett positivt momentum och positiv volymbalans och ta ut tidigare toppar och att det följs av nya högre lågpunkter. Här så det ut som det var ett försök till det, men sen punkterades den här nivån. Den här nivån, ny lägre topp, ny lägre botten och så har det då varit det utseendet som har präglat aktien sedan dess. Men nu har den ju då kommit tillbaks ner till det här området där den här paraboliska uppgången eller Eiffeltornet startade. Och här är det nu goda förutsättningar om priset börjar och visa sig eh, eller köparna bör visa sig så att den eh, tar ut tidigare toppar här var 86 kr någonstans och sen att det följs av en ny högre lågpunkt. Då finns det goda förutsättningar för att det kan bli någon form av bottenformation Men för tillfället så tycker jag inte riktigt mig se att köparna vågar sig tillbaks och så länge uppstudsar inte leder till att tidigare toppar tas ut utan istället att vi får nya lägre toppar som sedan leder till nya lägre lägsta. Så länge det utseendet är det som präglar aktien så tror jag att det är större risk för fortsatt säljtryck än motsatsen. Och skulle 78 kronor här nere punkteras utan att snabbt återtas så är det ju ganska tomt på stöd längre söderut och då kan nog seltrycket bli ganska jobbigt. Jag är negativ till aktien. Sen har vi NCAB Group. Fantastisk uppgång som vi ser. Jag har dragit upp från i förra våren då. Dragit upp från 100 upp till 750 någonstans här uppe då. Men här ser vi nu om vi tittar på den där toppen och den motsvarande topp i procent B, alltså läget i förhållande till bolling då priset i förhållande till bolling Så ser vi att det råder en ganska tydlig negativ divergens här eh, och det efter att priset har dragit upp rätt så rejält och är lite stretchat på ovansidan. Och idag, tisdag eftermiddag, eller förlåt, måndag eftermiddag så ser vi att vi har fått en negativ candlestick Jag kan mycket väl tänka mig att det faktiskt kan bli startskottet på en rekyl och den rekylen ser jag som intressant att agera på. Såvida inte den blir så djup så att nivån här nere kring 500 kronor punkteras. Nu säger jag inte att det är det som vi kommer se, men det finns absolut en viss risk för en tilltagande volle. här. Vi ser vi har högre och högre toppar och lägre och lägre bottnar så vi har någon form av expanderande triangel då och det är ett tecken på osäkerhet och brukar i de allra flesta fall bryta ut söderut. Jag ser inte att det blir så, men det kan bli det. Jag är positiv till aktien men tycker mig se att det finns ganska mycket risk att jaga priset här uppe. Så jag skulle vilja se en hälsosam rekyl ner mot kanske inte helst så mycket lägre än, än 625 kr. Där vill jag se att köparna kommer tillbaks. Sen har vi NVIDIA som har haft en imponerande utveckling. Men här ser vi också en del tecken tycker jag. Om vi tittar på de här topparna och jämför dem med motsvarande toppar av stochastics makt. så ser vi att det råder en viss negativ divergens och kan tänka mig att det antingen kan behövas en fortsättning på den här konsolideringen eller trading tradingen och att vi kanske där får ett omtag med en lite högre botten än den här som mjukar upp den här all nivån och att vi sen ser att aktien drar vidare norrut. I fredag så ser vi det ut att ha fått en liknande candle. Jag tror att det är en viss risk för att det kommer att trigga lite säljtryck. Men jag är mycket positiv till aktien och tror att den kommer att dra vidare norrut snarare än att den kommer att bryta ner under de här lågpunkterna. Det gäller fall inte mitt huvudspår har varit lite skakigt efter den här uppgången som har varit väldigt länge fram till 500-kronorsnivån. Jag har fått en kortsiktigt fallande trendkanal som aktien har brutit upp och över och i fredags så kom det en rapport. Den ledde till en mottagstillbehör med i alla fall positivt. Men sen ledde den till en doj här uppe och det är lite stretchat på ovansidan. Jag kan tänka mig att det kan behövas täppa till det här rapportgapet ner mot 400 innan köparna kommer tillbaka igen. Men jag är positiv till aktien och tror på fortsatta uppgångar jag också. Tror att det kan bli en liten period här med skvalpiga och slagiga rörelser. Och sen har vi då sist men inte minst har vi Severs eller Severs Semiconductor. Vi ser att primärtrenden har ju varit i närmaste helt platt lutar lite svagt neråt, kanske tilltagit lite i, i nedgångstakt här. Eh, priset har etablerat sig under Cloud Span B och läggen under priset och molnet. Det är lite svagt negativt som jag ser det och jag skulle vilja se tecken på att köparna kommer på väg. Kommer, eh. Jag skulle vilja se tecken på att köparna visar sig att de är på väg tillbaks. Och ett första sånt tecken är att den senaste i det här fallet, man kan inte kalla det för topp direkt, men den, senaste, den högsta noteringen där i alla fall eh, kring 22,70 någonstans, att den eh, passeras utan att sen följas av en ny lägre lågpunkt. Skulle det istället bli så att priset inte orkar upp över den nivån och sen bryter ner under den här nivån som vi har här, då tror jag att siktet sätts in mot någon av de här lågpunkterna som vi ser här och för tillfället så tror jag det är större chans att priset drar sig ner mot 20 eller 18 här nere någonstans då. 18 19. Jag tror att det är större risk än att chansen att köparna kommer tillbaks just här. Så som det ser ut just nu i alla fall. Jag ser inte något tydligt tecken på att momentumet för nedgång är på väg att avta. Inte nu i alla fall. Så där, det var vad jag hade för idag. Och med det så tackar jag för mig och vi hörs igen på fredag. Det är för sig spotlight imorgon också, men annars hörs vi på fredag. Ha det så bra. Hej!